Vad tror du om 2009? Jag hoppas på The Knife's opera om Charles Darwin. Och, som de ska göra. Väldigt intressant projekt. Och jag hoppas även på Kite, som vi ska lyssna på nu. Ja, vad kul. De ska spela sin låt Ways to Dance, som jag tycker är en av 2008 års absolut bästa låtar. Vad roligt. Då lämnar vi över till Kite. Det var en presentation som inte duger. Ja, vi hade ju Fredrik Strage här för ett litet tag sedan och han sa så här: Kite, det är ungefär som Broder Daniel Goes Electronica. Och kanske att en av årets absolut bästa låtar finns på det här albumet, den heter Ways to Dance och ni hörde den alldeles nyss. Och nu står jag här med själva Kite, nämligen Niklas Stenemo och Christian Berg, eller Kitte, är det man ska säga? Nej, säg Christian. Christian, ja. Ja, det är bättre. Vad bra. Kite, hur, ni har ju liksom en gedigen musikalisk bakgrund tidigare och det är The Mo och Yvonne och Strip Music, alla möjliga, på olika håll så att säga. Mm. Hur kom det här till? Ja, mitt gamla band The Mo la ju ner och jag började spela i Melody Club dessutom. Och så. Och sen så hade jag massa viljor att skriva eget sådär. Och Christian träffade jag i Malmö. Och det sa klick. Det sa klick. Nej, men det var en perfekt kombo. Om ni själva beskriver musiken då? Christian? Är det meningsfullt? Ja, någon slags elektronisk pop, tror jag.
Lite med någon slags desperat touch. Mm. Men du säger att ni möttes i Malmö. Ni kom ju båda ifrån Småland, Växjö och Tranås, va? Mm, stämmer. Men ni kände inte varandra på den tiden? Kände till varandra. Jag har ju sett Niklas sen jag var liksom 19 eller sånt där. Det blir så, när man är gamla rävar som du sa att vi var, så blir, alltså, man verkar ju i samma värld liksom, så att vi har stött på varandra. Men vad var det som hände där? För det var ju The Ark bland annat, de kom ju från, från den här trakten då, så massa andra härliga band. Ja. Vad var det som gav upphov till det då? Och finns det kvar idag samma anda? I Växjö. Ja, i Växjö. Det är länge sedan jag flyttade från Växjö, men då var det väldigt många roliga människor som råkade växa upp ihop. Så det bildade ju några band som blev något där. Någon, kring ett hus. Nej, men det var lite magi där. Håller du med? Ja, jag är från Tranås. Ja. Tranås var det mörker. Över Tranås fanns det en låt på Strip Music-plattan. Ja, men det är egentligen lite samma sak. Fast Tranås är mycket mindre än Växjö. Så att, men... ja, man brukar säga att det inte finns något att göra i småstäder. Och jag antar att det förde någon slags kreativitet eller någonting. Mm. Vart vill ni ta Kite-projektet? Vi vill göra en sån till på vinyl, som vi gjorde den också då. Ja, för ni jobbar EPs också. Varför då? Hittills. Mm. Alltså, det är lättare att göra fyra bra låtar åt gången än att göra 10, liksom. Tvinga sig själv att göra 10 låtar är ganska jobbigt. Det är ganska lätt att låt nummer 9 är sådär. Men är det lika nödvändigt att göra en platta nu för tiden? När det fungerar inte riktigt på samma sätt som förut, att man gjorde ett album. Man kan göra som man vill. Ja. EP passar oss just nu. Om någon säger så här, okej, ta det här utomlands och åk till USA nu och turnera. Skulle ni göra det då? Ja. Ja. Det är vi hoppas att någon kommer att säga det snart. Det är väldigt bra det här. Kite alltså, ni får höra dem spela mer lite senare i programmet. Men nu tar vi det klart. Nu avslutar vi denna morgon med att spela att Kite ska spela för er. Det är ett av, ja, kanske en av årets bästa låtar finns med på den här EP:n som släpptes här förleden. Tack för festen, Alex. Det var jättegott. Lycka My Girl till. And I med Kite. Tack för idag. Ja, det var jätte. My girl.